Vad är det du läser nu? Jag läser hur man gör. Gör vad då? Hur man gör glass. Jaha, hur gör man då? Ja, jag vet inte riktigt denna. Vi ska vispa grädden. Då gör vi det. Så, nu är det bra. Är det? Tror jag. Ja, jag läser vidare. Sen ska du ha en ny bunke och knäcka i 2 äggulor. Sen behövs 50 gram socker, en halv vaniljstång. Så vispas alltihopa och sen ner med den vispade grädden. Och sen kyls smeten ner innan vi plockar fram den igen. Får vi se hur det går. Spännande. Den där mackapären är tydligen glassmaskinen. Nu ska vi se hur det går med den. I med smeten, på med locket och så tryck på on-knappen. Spännande. Nu får vi hoppas på det bästa. Kan jag styla mig sen att jag kan göra en glass. Eller hur? Det ska bli spännande att se vad glassproffset tycker sen. Vad ska vi göra nu då? Nu blir det äpplepaj. Men det är inte första gången du gör den, va? Den här har jag gjort många gånger. Det har jag. Då kan du den utan till. Nästan. Vi kollar. Där tog du 100 gram smör, bra. 1,5 deciliter vetemjöl, helt rätt. 3/4 deciliter socker och 3 deciliter havregryn. Rätt så långt, men vet du vad du ska göra nu? Nu ska jag ha kanel. Precis, och 5 äpplen skärs i lagom stora bitar och läggs i en ugnsform, på med extra kanel och socker. Då ska vi se om du kan få på smuldegen också. Ja, det gick. Och då ska den in i ugnen som håller 180 grader och där får den stå i 25 minuter. Det där kunde du ju utan problem. Det doftar ljuvligt. Nu blir det äppelpaj. Just det, nu släpper vi fisktemat. Men stora portionstemat, det håller sig Mona i alla fall. Till pajen blir den hemmagjorda vaniljglassen. Och är det någon som inte mätt efter Simonas äppelpaj med vaniljglass, så får de väl stanna någonstans mellan Domus Palais och köpa en halv special.